Välkommen till officersmässen på gamla I20, numera nedlagt och som idag är en företagspark i Umeå kommuns regi. Vi befinner oss i det vi kallar för Vita salongen eller prinsessrummet eftersom nuvarande kungens föräldrar var hertig och hertiginna av Västerbotten. Alltså finns det ganska mycket tavlor som har kopplat till kungahuset. Vi är idag festvåning och det innebär att det är möjligt för vem som helst att boka in sig här. Vi tar emot nästan vilka tillställningar som helst, typ disputationsmiddagar, bröllop, 60, 50, 70-årsmiddagar och även andra mindre tillställningar.